Hej! Nu tänkte jag gå igenom grunderna i det som vi har gått igenom när det gäller funktioner. Några olika exempel. Det första gäller alltså att räkna funktionsvärde f av minus 2, då det här är funktionen f av x är lika med 5x plus 3. F av x betyder samma sak som y, alltså att skriva f av x, det är samma sak som att skriva y. Y har du bekant från tidigare, 2008. Men det här är alltså det nya nu för 9. F av x är en funktion där variabeln är x. Och att det står f av minus 2 så betyder alltså att du ska räkna ut y-koordinaten, räkna ut funktionsvärde, när x är lika med minus 2. Så i funktionen tar du bort x, alla ställen där det står ett x, och lägger in minus 2 istället. Det vill säga f av minus 2 är lika med, så har jag 5 gånger, och istället för x lägger vi minus 2, plus 3. Om det är mer än ett räknesätt så måste du ha mellansteg. Jag har en multiplikation och en addition, så multiplikationen först. 5 gånger minus 2 är minus 10, och sen plus 3, så minus 7. Så det jag nu har räknat ut är att när x är minus 2 så är y-koordinaten minus 7, alltså funktionsvärde minus 7. Om du skulle rita den här punkten i ett koordinatsystem skulle du alltså pricka in punkten minus 2, minus 7. Och de här frågorna kan ställas antingen så här eller så kan det vara i tabellform. De båda olika sätten har vi haft. Följande. Här har jag en graf och så har jag olika frågor när det gäller den här grafen. Genom att titta på den här grafen så ska jag alltså kunna göra de här olika sakerna. Den första frågan är alltså att bestämma genom att se på grafen f av 2. Det som står innanför parentesen är alltså x-koordinaten. Det vill säga vad är y-koordinaten när x-koordinaten är 2? Bestämma alltså funktionsvärde när x-koordinaten är 2. Då går jag alltså till x. Det här har vi x-axeln och där y-axeln. Går jag till 2 och funktionen, i det här fallet en linje, så där är enda stället där x-koordinaten är 2. Och då när x är 2 så den där punkten är y minus 1. Alltså f av 2 är lika med minus 1. Sen nästa ska jag titta att vad är funktionsvärde när x är minus 2? Går jag till minus 2. Tittar att var har jag min linje, min funktion i minus 2? Jo, där. Och då är y-koordinaten, alltså funktionsvärde, 7. Så f av minus 2 är lika med 7. Följande så gäller alltså egentligen tvärtom. Jag vet nu att funktionsvärde är 3, alltså y-koordinaten är 3. Kom ihåg, f av x är samma sak som y. Och vad är då x-koordinaten? Så gå till 3. Där har jag y-koordinaten 3 och på den här punkten är alltså punkten 0, 3, så x-koordinaten är 3. Ursäkta, x-koordinaten är 0 när y-koordinaten är 3. Så x är lika med 0 när f av x är lika med 3. Nollställe. Nollställe är det ställe där funktionen antar värdet 0. Där y-koordinaten är 0. Och y-koordinaten är 0 på alla ställen på x-axeln. Om funktionen i det här fallet är på x-axeln där. Alltså där som linjen, kurvan, beroende på vad du har för graf, skär x-axeln, där hittar du nollställe. För här är y-koordinaten 0. Och i det här fallet är det vid 1,5. Alltså x är lika med 1, sen ska jag bestämma grafens ekvation i den sista. Då börjar jag med att skriva y är lika med eller f av x är lika med. Ingen skillnad. Och tittar först var hittar konstanten, det där plus b på slutet. Och den hittar jag där linjen skär y-axeln och den skär y-axeln i plus 3. Så det kommer alltså plus 3 där på slutet. Sen har jag x och sen ska jag fundera på riktningen.
startar från var den skär i öxeln, går ett steg till höger. Och i det här fallet går jag för att komma till linjen två steg neråt. Alltså den här linjen har riktningskoefficienten, riktningen, lutningen, minus 2. Det vill säga K, riktningskoefficienten är minus 2 och B är plus 3. Det där är linjens ekvation. Jag gick ganska snabbt igenom det här. Titta gärna en gång till om det blev oklart. Och så har vi ännu ett tredje exempel. Jag ska rita linjen 4x minus 2y minus 6 som är lika med 0 och kontrollera genom att räkna om punkten 40, 77 ligger på linjen. För att kunna rita en linje så vill du ha den i formen y är lika med kx plus b. Ett korrekt koordinatsystem sådär. Och för att kunna rita den då så behöver jag ha y till vänster och alla andra termer till höger. Så med andra ord löser jag det här med avseende på y. 4x minus 2y minus 6 är lika med 0. Och då börjar jag med ekvationslösning. Alla andra termer till höger lämnar y kvar på vänstra sidan. Så först minus 4x, då får jag kvar till vänster minus 2y minus 6 och till höger blir det minus 4x. Sen vill jag ha bort den här 6an från vänstra sidan. Så plus 6 så får jag bort min minus 6 därifrån. Så blir det minus 2y är lika med minus 4x plus 6. Och sen vill jag ha bort minus 2 där framför så dividera med minus 2. Så y är lika med 2x minus 4 dividerat minus 2 är 2. Och sen plus 6 dividerat med minus 2 är minus 3. I det här första skedet skulle du också kunna ta direkt och addera plus 2y så skulle du ha fått y-termen till vänster och sen dividerat med 2. Så båda vägarna går. Nu ska jag alltså rita den där linjen. Jag börjar vid var den skär y-axeln i minus 3. Där. Och sen har jag riktningen är 2. Så när jag går ett steg åt höger så går jag två steg uppåt. Ett åt höger, två uppåt. Ett åt höger, två uppåt. Samma lutning hela tiden. Och efter du har ritat din linje så skriver du på linjen vad linjens ekvation är. Antingen det du har räknat ut eller så det som du hade där före tidigare. Nu ska du räkna om den här punkten ligger på linjen. Jag valde på flit så stora tal att det är. Jag har inte ritat så långt, men man skulle kunna titta genom att rita. Men nu ska vi alltså räkna. Det här är ju x-koordinaten och det andra är y-koordinaten. Så jag lägger in de här värdena i min ekvation. Om du är osäker att du har gjort det här rätt så lönar det sig att lägga in i det som är givet i uppgiften. Så jag visar hur du gör det här. Du kan också göra det med att lägga hit om du är säker på att du har räknat rätt. Så jag lägger in det hit, byter ut x mot 40. Så 4 gånger 40. Minus 2 gånger y är 77, minus 6. 4 gånger 40, det är 160. 2 gånger 77, det är 154. Och sen minus 6. 160 minus 154 är 6. Och sen minus 6, det blir lika med 0. Jag fick svar av min uträkning 0. Och här står i uppgiften att det ska bli 0. Alltså, svar. Ja. Den ligger på linjen. Skulle jag här alltså ha fått någonting annat än 0, för här står att förhållandet mellan dem ska bli 0. Skulle jag fått någonting annat här så skulle svaret vara nej. Då ligger alltså punkten inte på linjen. Samma sak om jag ska ha gjort det här. Om jag ska ha lagt in 40 på x-plats och räkna ut det här och inte fått det till 77. Så då ligger den alltså inte på linjen. Lycka till med alla funktioner.